Ja, hej hej och välkomna till Figwhip och ett helt nytt avsnitt här på vår kanal tillsammans med Polska. Hej på dig då. Hallå gubbe. Hallå så. Och vi spelar Scribble.io. Skissa och gissa. Whippet ska rita ett ord. Är det jag som ska rita? Ska jag rita nu? Ja, du ska rita nu. Ja, min röst är borta igen. för er som inte hör det. Sen ser du både polsk och whippet över där, round 1 av 3 står, och sen en massa streck, det är antalet bokstäver. Ja, jag vet vad det är, vad fan är det där? Ja, käften! Är det på svenska? Yes! Ja. Jajamän. Vad gissar du på? Det rätt ord gissar jag på. Nej, det gjorde du inte. Jo, det gjorde jag visst. Nej. Nej, det är ju bara en bokstav. Nej, men du gissade inte rätt. Det jo. Var inte... Nej, men Figgen, din dumme jävel. Det var ju jag som valde ordet. Ja, jag vet ju precis vad det är för ord. Men det är dolt för er att vilket ord jag skrev. Ja. Ditt sätt jag skrev automatkarbin och... Jo, du skrev ju vär och automatkarbin och sen står det guess the word. Ja, men det gjorde jag efter hagelbråk. Jaha, men säg det då, för fan. Det var en eldkastare. Hur visste du det? Du har ju spelat detta förut, ju. Ja, men jag såg väl att det var eld som kom ut. Det ser du ju för fan inte. Det ser ut som en... Okej, nu är du med. Du har spelat detta förut och vet alla ord. Nej! Det här är fusk. Är det tre ord, eller vadå? Han. Vad är det här? Vad är det där? Jag vet inte, jag tappar mig här. Bam. Men vad fan? Shrek. Ja, vänta, vad är det? Vad är det längst upp? Vad är det där? Det finns saker. Vad är det här? Snacka om att du fokuserar fel. Ja, men Figgen. Jaha, har den där varit där hela tiden? Ja. Har den där pilen varit där hela tiden? Du ser att det är exantal punkt. Du ser att det är en massa bokstäver längst. Herregud. Ja, okej, nu får du lugna ner dig lite. Men... Du ser att det är en massa bokstäver längst upp där, va? Att det är så här, hänga gubbenstryk på det. Ja. Men Polsk, vad gör du? Jag tror det var en bajskorv. Nej. Sånt gör vi inte här. Nej. Det är så svårt. Nej! Spån! Spån! Man vet ju inte vad det är. Vad målar? Jag är på ont. Jag kommer göra någonting nu som inte är PK för tydligen på YouTube som är... Okej, jag kan göra det här. Du låter som en dator som hängde sig med ljudkortet. Jag skiter i det här att jag gör det PK ändå. Okej. Fan är det där. Nej fan, det där var fel färg. Vi tar den ljusare. Vad är det här? Det är ju ett hjärta, det ser man ju. Ja, det kanske man gör. Ja, vad fan, välj rött då. Är det inte så? Är det inte blått blod i ena? Syrerikt blod i ena? Och så är det... Ja då, du är duktig. Ja. Tack så mycket, varsågod. Får du en tumme upp för det? Ja, men okej då. För att göra det lite lätt. Kan jag få rita en penis? Eller blir det inte PK för YouTube då? Nej, det blir inte PK för YouTube då. Ja, men nu har jag gett er tips i alla fall. Förlåt gott folk och föräldrar att jag ville rita en penis. Men det är för spelets bästa. För att de här människorna ska förstå. Men de fattar inte då. Läs där uppe, det är ju ja, ja, jag håller på. Organ. Organ. Ja. Oh my God. Det var ju ett organ. Ja, det är sant. Sluta nu, det är faktiskt. Ja, men det här, håll i hatten nu går du undan, är du med? Ja, jag är med. Är du med? Ja. Bam. Men vad fan? Alltså du är ju så jädra blåst, Whippy. Håll käften! Hur ser solen ut där du kommer ifrån, undrar jag? Ja, men hallå, han gjorde ett svart hål. Det var det djupaste jag hört idag. Ja, that was very deep, you know.
Nu är det långt bort. Jag tror Figgen fuskar faktiskt. Du får en tumme ner direkt. Ja. Fan vad vidrigt. Vad är det här? Vad är det här? Jag vet inte. Varför är allting brunt? Ja, han gillar brunt. Det är konstigt. Brun Ikea-bord. Ej fan, det har du redan gissat. Du har en goofed. Vad är det här? Fan, det är ju... Åh. Alltså det är liksom... Va? Oh my god. Det är det sämsta sätt i hela mitt liv, tror jag. Det är ju någon sorts... Vad är det här? Ja du, det är brunt bord. Någon som har bajsat på den. Vad är det här? Jag försöker. Oh my god, jag fattar ingenting. Bänkskiva. Nej! Åh, jag var så nära. Oh my god. Jag gjorde en bänkskiva. Varför gjorde han bänkskiva? Varför skrev han inte bara bordskiva? Kaffebord. Är ni redo? Ja. Ja. Och vad fan gjorde det där? Kan jag ångra mig? En tratt? Kanske. Men det är det inte. Kolla du. Är du redo nu? Ah. Jävlar, vad nära ni var. Nykter, whippy. Sjukt nära ni var. Jag skrev till Polsk innan. Det är en fackla skrev. Ja. Oj, den här är svårt. Alla mina tre är svåra. Jag är ledsen att säga det. De är svårt. Jag gissar rätt. Ja, men vi gör så. Kolla. Är ni med? Det är blocks. Nu. Nu vill se konst här. Är ni med? Jag ger en tumme ner direkt. Nej! Oj. Rymden. Okay. Glass, strut. Men vad fan är det du har gjort? Vad heter det? Luspudel. Åh, det är ju en sån där jävel. Vad heter den? Jag skrev fel första gången. Flamingo. Ja, det gjorde jag också. Det stavas inte med två M, det stavas med ett M. Har vi lärt oss något nytt? Det stavas med ett M? Ja, faktiskt. Jag trodde det stavas med två M. Oj, nu. Varför har Polski mer poäng än mig? Jag är en genius. Vad är det här? Varför är det fyra bokstäver? Åh, fy fan, vilken tratt. Nu är det Shrek. Ja. Ja, något sånt. Det blir jättebra. Vad är det här? Och nu? Han drar ut på det. Vad fan gör du? Det här är ju... Är det han från den Bryssel-domstolen eller? Jag vet inte varför jag gissar på ord som är... Alltså, ni är så jävla dåliga. Men du målar ju... Alltså, hur i helvete? Du har målat sju olika saker. Det är som jävla Marvel-full. Åh, herregud. Det är som Marvel-serietidning just nu. Ja, jag vann. Ja, det var rätt för mig. Vadå vann? Jag vann, det står ju där. Jag fick en etta whippet sist. Ja, men hur lite var det här? Hur många runder var det här egentligen? Det var tre. Ska vi köra tre till då? Fan, minst tre. Det gick ju så snabbt så. Då kör vi tre till. Ja. Vad gick det på fem minuter? Ja, tio. Nio. Jag är så dugg. Jag väljer lätta. Ska jag inte göra det då? Du får ju mer poäng om vi är snabba och gissar. Ja, då väljer jag lätta. Är det så? Ja. Smart system. Är ni redo? Ja, vi är redo. 3, 2, 1. Ja, det är... Fuck. Vi har redan börjat. Okej, så.
Men vad är det här? Varför väljer en gult skitspel? Oj. Bä. Yeah. Bam. Oj! Det var inte så svårt. Nej, det var ganska enkelt. Oj, oj. Acetylsalicylsyra. Eller nationalens ekobin. Nej, sluta nu. Nu gäller det att vara snabbare. Du gissar ju bara. Ja. Åh, nej du. Bajs. Tarm. Tarm. Oh, ho, ho. Fick du rätt eller? Jajamän. Jag hade inte det han... Vad är det för något? Chris Weepit. Oscar. Ja. Jag fick 120 poäng för det. Det är ju inte värt. Och... Nej, du fick lika mycket poäng som mig på den där. Det var fan illa alltså. Ja, det var illa. Du hörde alltså. Vad är det här? Jag vet inte ens om jag är rätt nu eller tänker rätt. Men det blir bra. I helvete har du gjort. Jag fattar ingenting. Ja! Nej, vad är det för någonting? Får du väl se, Bos? Nej, uppenbarligen så gör jag inte det. Hur fan kunde du visa rätt där? Du måste ju se vad det är. Du har ju fått sån på det flera gånger. Chock. Elpistol. Nej, men vad fan. Men varför är det på engelska? Eller det heter taser. Jag har ingen aning vad taser är för något. Åh, jag kan den här. Den här är jättelätt. Okej, hund. Nej. Jag har inte börjat att skärpa dig. Sol. Ja, den här är så superlätt. Boll. Den är så superlätt. Nej, men... Okej, nu är det. Fan då! Ja! Smuts! Jävlar, det var det faktiskt. Ja, det var Donald Trumps. Jag fick en svår nu. Oj, oj. Nu går undan här. Nu går undan. Det är en gubbe. En gubbe. Gubbe. Vad gör han? Kom igen nu. Det kan ni gubbar. Ni gör det här varje dag. Jaha. Stick fight. Hatar. Åh, han fick filan. Sluta hatta. Sluta hatta. Nej, det måste ju... Jag vet inte vad ska jag rita mer. Jag är... Nej, uppenbarligen går det inte så bra. Varför har du 900 poäng? Jag har bara 500. Skärp dig. Jag vet inte. Det är två olika länder. Ah! Nej. Du får inte skriva! Ja, men jag säger länderna. Okej, okay, jag flaggar dem här. You fucking idiot! Nej, men vadå? Din ritning är minst lika dålig som Viggen gjorde förut. Okej, okay. Ja, strid! Det var jättesvår. Men ja, vad hade ni valt? Jag har inte sagt någonting, men du säger att den är lätt. Jag säger nej, det är den inte. Jag sa att den var svår, alltså. Ja. Jag lägger detta. Oh. Ja, det är lite märkligt faktiskt. Det tycker jag är konstigt. Vad är det här för konstigt? Ja, det är inte en pizza i alla fall. Oj, vad är det här för djur? Bra då, Whippet. Snyggt! Jag kom snabbt efter det. Du var snyggt faktiskt. Det gjorde du bra. Ja, det gjorde du faktiskt bra. Jag ville trycka in lite löv i käften på honom, men det blev inte. Vi är för snabba. Åh, jävlar! Ja, den här borde ni faktiskt kunna också. Guy. Du bara spammar. Ja. Bam! Du vet, jag är så jävla bra på att rita så att ni gissar på några sekunder medan jag får fucking sitta och vänta på er i timmar. Sluta nu. Nej, jag menar allvar. Är det... Det är ju sådär. Nej. Vad fan är det? Vad heter en sån då?
Vad i helvete gör du nu? Oj, oj, oj. Ja. Tog det på fjädringen, vet du. Whippet kommer flippa. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt för att du ska förstå. GG easy. Vad är det då? Vad är det där? De goda dropparna. Jag vet inte. Du gör det inte lättare att förstå. Sänk. Säng. Vad i jävlar, det var den sämsta fucking sängen jag sett i hela mitt. Jag säger ju det. Det här är ju inte bra. Fan. Oj. Fan. Vad är det? Trump. Seriöst? Det var inte bra, Figen. Okej, okay, det var... Du gissar ju rätt, eller hur? Ja, jag gissar rätt, men det var för att jag hade gissat på 200 ord innan. Okej, okay, jag tog det på... Jag vet inte vad jag tog det på, ärligt talat. Jag tog det på... Ja, du vet vad? Jag har absolut ingen aning vad jag tog det på. Jag har ingen aning om vad jag tog det på. Så är det. Seriöst, det var det värsta jag sett. Jag har ingen aning om vad jag tog det på. Whippet kom sist igen. Men Figen, av käften! Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Tumma upp om ni vill se mer av det här. Glöm inte att prenumerera. Vi ses imorgon i något helt annat. Hej då! Hej då!